Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender unboxings, även andra sorters unboxings, hauls, vloggar, mukbangs, sminkvideos, pysselvideos, sångvideos, kollektionsvideos med mera. Så intressant, så får ni jättegärna prenumerera på min kanal, så skulle jag bli jätteglad. Och det här är en bonus extra video. Eftersom jag har så många adventskalendrar öppna och sådär, så jag ska hinna med dem. Det är lördag idag. Och i dagens video hade jag tänkt att unboxa en chokladadventskalender från ett nytt märke som jag inte har sett förut. Den här har jag köpt på normal. Märket är Cadbury. Den heter Heroes Share Good Times. Det är en 24 dagars. Och den kostar 98 kronor på normal. Så relativt bra pris. Fungerar förmodligen till de flesta. Från barn som är kanske 5, 6, 7 år och uppåt. Stort sett. Så att man kan köpa den här både till barn och vuxna, skulle jag tro. För det finns ju både barn och vuxna som älskar choklad och sådär. I alla såna här adventskalender unboxing-videos så har jag alltid en pincett för att öppna luckorna med ifall de är knepiga att få upp. Och så har jag en korg där jag lägger alla produkter under videons gång. Och i slutet av videon gör jag en sammanfattning och visar er vad som kommer med i kalendern och betygsätter mellan 1 till 5 för att bedöma vad jag tycker om kalendern och om det är någon jag kan eventuellt rekommendera till er. Så vi börjar med videon helt enkelt. Så lucka nummer 1 då. Vad har vi den där? 3 har vi där. Lite svårt att se här. 9 där, 7, 2, 6, 4, 5. Vad är 1 då? Lite svårt att se det på den här. Där var ett. I mitten. Ska vi se. I nummer 1 så har vi Cadbury Cream Egg Twisted. Det är väl små bitar då. Så det är varje lucka. Lucka nummer 2 har vi här i kanten. Den kan vara ganska relativt lätt att öppna den här. Bakom lucka nummer 2 så har vi en, ska vi se, twirl. Lucka nummer, jag kan lägga fram en pincett och sånger då. Lucka nummer 3 har vi längst ner här. Ska vi se. Jag har små flikar här som vi kan dra i. I lucka nummer 3 så har vi, den heter Dinky Decker. Ganska bra variation än så länge. Lucka nummer 4 då, vad har vi den då? Vi ska se. Var är du då? Där, här uppe. Lucka nummer 4 så har vi en, ska vi se, vad heter den då? Dairy Milk. Lucka nummer 5 har vi ganska nära här i andra kanten. Det här är också en Dairy Milk. Lucka nummer 6 då, den såg jag liksom här. Längre ner. Lucka nummer 6 så har vi en, vad den heter då?
crunchy bits. Lucka nummer 7 har vi här uppe. Så. Och som sagt, det är första gången jag har just den här chokladdansmännen. Lucka nummer 7 så har vi någonting som heter Eclairs. Lucka nummer 8 ska vara nu då. Den är precis bredvid. Lucka nummer 8 så har vi en Dairy Milk Caramel. Ja, jag har faktiskt lite olika smaker på de här då. Hoppas jag i alla fall att det är. Ska vara lucka nummer 9. Vad har vi den då? Där, här nere. Lucka nummer 9 har vi någonting som heter Fudge. Lucka nummer 10 har vi här uppe. Lite mer mot mitten. Lucka nummer 10 så har vi en till sån här cream egg twister. Nummer 11 har vi här uppe. Lucka nummer 11 så har vi en Dairy Milk Caramel igen. Lucka nummer 12 då, var den då? 12. Som sagt, den här designen gör att det blir lite svårt att se. 12 har vi här i ena övre hörnet. Lucka nummer 12 så har vi en till Dairy Milk Caramel. Lucka nummer 13 har vi längre ner här i ena nedre hörnet. Lucka nummer 13 så har vi, ska se vad den heter då, Vispa. Lucka nummer 14 har vi här, lite mer mot mitten då. Lucka nummer 14 har vi en till sån här Fudge. Lucka nummer 15 har vi här borta. Då har vi en Twirl. Lucka nummer 16, vad har vi den då? Det är så svårt att se här. Där var 16. Lucka nummer 16 så har vi en till Fudge. Nummer 17 då, vad har vi den där? Nummer 17 har vi i mitten här på texten. Nummer 17 har vi en till Twirl. Nummer 18 har vi längst ner. Nummer 18 så har vi en till sån här Vispa. Nummer 19 har vi här i ett av hörnen här uppe. Oj. Nummer 19, där har vi en till Dairy Milk. 20 har vi här i andra nedre hörnet. Nummer 20 har vi en till sån här crunchy bits. Jag kommer att dela med mig lite grann av den här chokladen förmodligen. Kanske till min mamma och någon mer som jag känner som gillar choklad. Crunchy bits. Nu har vi 4 luckor kvar. Nummer 21 ska vi ha nu. 21 har vi här uppe. Lucka nummer 21 så har vi en, ska vi se här.
ta ut den här. Lucka nummer 21 så har vi en till sån här ekläs. Lucka nummer 22 har vi längre ner här. Lucka nummer 22. Det här blir en ny sort tror jag. Nej, jag har sett den här förut tror jag. Dinky Decker. Nummer 2 luckor kvar. Nummer 23 ska vi ha nu. Här borta i kanten. I lucka nummer 23 så har vi en till fudge. Och i sista luckan som är precis i mitten, nummer 24, har vi. I lucka nummer 24 så har vi en... En till sån här cream egg twisted som vi avslutar med. Nu ska jag göra en kort sammanfattning. Det var då Cadbury chokladadventskalender 2022 unboxed. Så vi fick alltså, ska vi se, ska jag räkna hur många varje vi fick här. Vi fick 2 stycken sån här whisper. Vi fick 3 stycken såna här Dairy Milk. Sen fick vi 1, 2, 3, 4. Vi fick 4 stycken såna här Fudge. Sen fick vi 3 stycken såna här Twirl. Sen av de här Dairy Milk Caramel så fick vi 3 stycken av dem. Av de här Cream Egg Twisted så fick vi 3 sådana. 2 sådana här Eclairs. 2 sådana här Crunchy Bits. Och slutligen 2 stycken sådana här Dinky Decker. Det var ju en ganska bra variation på sorts liksom choklad i den här. Tycker jag ändå. För det, med tanke på vad den här kalendern kostar så ja. Och vad ska jag ge för betyg då? Ja, jag tycker det verkar vara en ganska bra chokladgränskalender ändå. Ganska bra variation som sagt. Så jag ger nog den här ändå en... för en chokladgränskalender så tycker jag nog ändå den verkar ganska bra. Så den får en 4 av 5 och det är ändå rätt högt betyg för mig. Det är väldigt sällan jag ger... Hittills har jag inte kunnat gett jättemånga gränskalender så är jättehögt betyg. Men ja. Ja. Normal är ett väldigt bra ställe att köpa adventskalendrar på. Där är det dels är det billigt och sen har de väldigt många adventskalendrar att välja mellan. Så att, men om du tittar om den här videon så tycker jag att tummen upp. Ursäkta mig. Kommentera gärna snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck på notisklockan här nedanför så får ni en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna att hålla avstånd så att det händer något ofta. Eller ta handsprit om det inte är möjligt att ta hemma. Bär gärna munskydd om det är väldigt mycket folk. Då kan det vara bra att göra det. Om ni vill. Och följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Jag skriver i beskrivningen varje video på YouTube vad jag heter på de sociala medierna. Jag brukar lägga ut mest bilder på Instagram. Men ibland händer det att jag lägger ut någon rolig video där också faktiskt. Lite då. Och där uppdaterar jag i stort sett varje dag på både Instagram och TikTok. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Och det här var som sagt en liten extra video då, på grund av för att det är adventskalender säsong och annars kommer jag inte hinna med alla de videorna eller alla de adventskalender som jag köper. Så att, det är bara just nu som jag lägger upp så här ofta. Annars är det normalt sett lägga upp 2
två videos i veckan. Tisdag och torsdag i vanliga fall. Glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Jag uppskattar all kärlek och all stöd jag får från er, verkligen. Ser ni mig ute får ni jättegärna komma fram till mig och ta en bild om ni vill det eller om ni bara vill prata. Kan hända att jag kanske har bråttom ibland eller mår dåligt ibland och då brukar jag säga ifrån. Men annars brukar det gå bra att göra det. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!